I look at a lot of different military videos off of the channel. Most of them are surrounding the US. Those are the ones that are mostly in English. But I love them. I love looking at, training that different groups go through to get into the military, special forces, everything like that. Light, one of the subscribers on the channel and on the Discord, actually went through and translated captions for me so that I could do one of these for Swedish Rangers is what he said is like the basically what it is. But it's all in Swedish, but the captions will be in English so that I'll understand what's going on. If you like the content, want to support the channel, you can comment, subscribe, let YouTube know that you enjoy it. Also, I'll put the link to the Discord down below, and you can suggest and recommend stuff, like this or anything history related. I'm absolutely all for it. With that being said, let's jump into it. Ranger Soldier number 1, day 1. Jag har alltid gillat utmaningar. Av någon skum anledning, för jag gillar det inte egentligen när jag gör det. Man känner att nu vill man ju hem. Men det är bara i början som det är värst. Då är man ju hungrig hela tiden. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Fuck. Dang, 271 days. Jägarsoldat är en av de mest krävande soldatutbildningarna i Försvarsmakten. Min uppgift är att tillsammans med mitt befälslag utbilda ett antal individer under 9 månader. Den största utmaningen det är att skapa en utbildning som återspeglar krigets krav. I det här fallet ska jägarsoldaten lösa uppgifter bakom fiendens linjer. That is one of the things that's really interesting to me is how different militaries simulate realistic situations that are safe enough to be trained but dangerous enough that you're actually somewhat recreating the feel, the pressure, all of that of an actual combat situation or an actual behind enemy line situation. Everybody kind of does it a little bit differently, or at least that I've come across, they've done it a little bit differently. But it's really interesting to see some of the ways that they go about it. Då innebär det att forma soldater som kan delta i skarp strid under mental och fysisk press under längre tid. Med det i åtanke så måste du vara fysiskt stark, du ska kunna bära tunga saker och gå långt i svår terräng. Du måste vara mentalt stark. Du ska lösa uppgifter under lång tid, under press och jobba mot din egen vilja att sova. Och du måste ha en hög personlig mognad. Du ska kunna fungera i en grupp tillsammans och lösa uppgiften. Här kommer du uppleva var din yttersta gräns går och inse att den ligger långt högre än vad du själv tror. Dang, that guy looks young. He's the guy doing the training, right? He's overseeing it. He looks young for that position. He may not be. It may just be that, that he has that sort of face. Eller vad någon annan tror. Förväntningarna är att det ska bli jävligt tufft, men också riktigt roligt. Det är en hel omvändning mot vad man har gjort tidigare i livet. Jag hoppas att man klarar det. It's so funny to me going into these videos where everybody's like smiling and happy-go-lucky and everything like that. And then obviously they're like a week, 2 weeks into training and they're all miserable and exhausted and they're freezing. And it's just, they literally go from like looking like it's the best day of their lives to like wanting to die very quickly.
Men man är ju inte helt säker. Det här är någonting som du aldrig kommer vara med om igen. Man lever bara en gång och då ska man prova grejer. Hur vi ska hit då? Det är inte ring 13. Vi ska knipastan nu. Jag ville bli hundförare, men jag är för kort. Så då fick jag tips om att söka den här. Jag vet inte, jag bara gled in på den här utbildningen. Men jag tror att det blir väldigt tufft, men samtidigt kul. Det kommer nog vara jobbigt. Men för det bara att köra på tills det är slut. Jag är jättespänd. Och jag hoppas också att jag kan verkligen lära mig någonting på det här. Man har sett att Bear Grylls liksom på tv, men också lära sig överleva på det sättet. Jag har faktiskt en flickvän hemma. Ja, det måste ju hålla liksom. Och det är nog mitt största problem. Karlbäck Karlsson, Hajas, Lindé. Du som inte vet vilken grupp du tillhör. Då rastbilar på stället. Första grupp. Framåt. Det känns bra, lite nervös känns det ju. Okej, vi fick den här nyckelbrickan då. Fick vi också skriva under att vi inte skulle tappa bort den. Så det känns ju skönt. Då sa femte grupp. Då ska ni komma in på ert dokument. Den här. Att den där sängen egentligen står här. Fördelen att kunna bädda högt i alla fall. Give you. Vad är det för någonting? Allting vi gör här, det syftar till att ni ska bli så pass dugliga i någon form av militär tjänstgöring här. I det här fallet ska ni bli jägarsoldater. Det kommer med mycket här som är jäkligt jobbigt. Alltså det sitter som berg. Tungt. Stundtals omotiverade. Was that from a sleeping bag? It looked like he was leaning over looking through the scope of his gun, but that he had his shirt off in a sleeping bag. That was wild. Det är ju för att vi vet vad som behövs, vad som krävs av en soldat. Alla de känslorna som upplevs i en kombination med detta, det är normalt och ofarligt. Det är viktigt att ha med sig. Slutklämmen här då. Vi måste bemästra er kropp, er vilja och aldrig ge upp. Ja, det finns en del att jobba på exercismässigt. Framåt. Första gången man är med om det, bara oj, vilken lite tid. Man stressar upp sig själv och det är ju det som är det farliga. 3 minuter kvar! I kriget kommer det inte finnas tid att säga stopp, vänta, jag måste göra detta. Utan även här är det viktigt att du lär dig fort, bli effektiv. Ta ut möjlighet till att vila och ta rast i slutändan när uppgiften är löst. 1 minut kvar! 1 minut och 7 sekunder försenade till uppställningen. Klart det kommer ställas krav på er. Ni kommer bli experter på att göra saker på så kort tid som möjligt. Bädda sängarna. 18.00 och åter uppställda på den här formationen. Framåt, framåt. När det gäller just att göra många saker samtidigt så tror jag nog de flesta unga personer just nu för den här tiden, de är nog bra på att göra många saker samtidigt. Jag tänker alla sitter ju och knapprar på telefonen, pratar, sitter typ och käkar samtidigt. Alldeles buckligt i underkant där. Se, tajta hem. Bra i ändarna. Rakt över. Det är väldigt mycket liksom, intryck överhuvudtaget. Bara det här att göra rätt åtgärder hela tiden. Det är ganska svårt tycker jag. Hur mycket tid behöver få åtgärda? 2 minuter. 2 minuter. 2 minuter. Framåt. Ja, det ska det är bara att köra på. Nu är man klar med den delen så nu vet man att det är bara nya saker som väntar. So I talked a little bit about this with Light, which, by the way, great job at doing this. I've been able to follow this perfectly. But it's really interesting to see that, like, if this is in the US, no doubt half of this video has been one of the drill instructors screaming at people. I mean, in somebody's face, just constantly laying into them. And it's this like hyper intense and like pressurized situation to do even just dumb shit. You know, like they were making their bed a minute ago. You'll have somebody standing over your shoulder like screaming at you, especially if it's done wrong the first time, even if you don't know how to do it. With this, I feel like
there is intensity there. It's not like it's relaxed. There is like the instructors hold a level of expectation and intensity. It's just not, they're just not screaming. Does that make any sense? Because I don't feel like that it's like relaxed, even though they're talking super calmly and all that. They do not give off the vibe of like a relaxed setting, but they're doing it without, I don't know, comically, hoarsely screaming in someone's face. Open your face! Yes, y'all say look at me? No, sir! Come here. Go back over there. Come here. Did I say look at me? No, sir. Why are you still looking at me? No, sir. No, sir. Look at the ground. Yes, sir. Hey, look up. Yes, sir. Look at the ground. Yes, sir. Look up. Yes, sir. Look at your own face. Ni kommer få gå igenom 5 stationer här. Det här är station 1. Här får ni ut 2 stycken ryggsäckar. Det känns bra. Man har fått ut materialet nu. Det känns som det börjar komma någon liksom väg. Det är nog hemma, va? That rucksack, you better get used to carrying that big bitch around with you everywhere. Lycka till då. Det är mycket grejer. Alltså. Ja, man har nog aldrig sett så här mycket kläder någonsin innan. Packa och sen är det väl att plocka upp det igen. Ja. Sortera det blir nog ganska intressant en del. I det lilla skåpet. Ja, i det lilla skåpet. Allting idag har ju handlat om material. Att vi ska hämta saker, vi ska packa in saker. Men det tog ju 4 timmar där ute att bara hämta allting och visa att vi har allting. Nästa ni ska hämta i vänstra håll upp en fältjacka och i högra fältbyxor. Framåt! Denna är det. Vilken står det? Denna. Så är det 90. Den låg löst bara. Här är det påsar. Det här. Den var jättemärligt. Där är den. Efter, långt efter. Så då stod vi upp och ner hela tiden och visade att vi hade till exempel strumpor, diverse saker. Sträck på armarna. Vad håller du i din högra hand? Jacka. Hur håller de andra? Samma. Nej. Följ instruktionerna. Ja, då ska vi... See, like that. That's wild to me. I'm just expecting him to lose his mind at him. And instead he just is like super serious, like, all right, well, figure it out. Follow the instructions. Like, I don't know. It's just, it's a very stark contrast. Byta om från vårat civila till det härliga gröna. Det känns faktiskt jävligt bra. Man har tänkt på den här uniformen en hel del. Det känns bra. I was wondering how long they were going to make them work out in their street clothes. You know, because I figured they were going to have them go through some sort of intake. But then they were having them do like push-ups and wall sits and stuff like that. And they were all still in their regular, like, civilian clothes. And I was wondering, like, when they were going to make them change. Så, ta på den äntligen. Vad för helvete. Majoriteten av den här materielen kommer ni att ha med er när vi är ute i fält. Inom en snar framtid kommer ni ha stenhård koll på varenda liten fyr som ligger här. Det vi ska göra nu är att vi ska förflytta all vår materiel och placera den i de skåpen som ni har blivit tilldelade inne på era dokument. Om 60 minuter, framåt. Först när man tog och såg liksom de stora högarna utanför logementet, när man skulle paketera in allting, så blev man nästan lite skrämd när man skulle få in det här lilla skåpet. Det ska se exakt likadant ut. Lite stressad.
Fortsätta köra och hoppas på det bästa. Jag springer fram och tillbaka till det här exempelskåpet. Så tror man att man uppfattar alla grejer som man såg. I själva verket har man ingen jävla aning. 5 minuter kvar! Jag glömde. Inställningen, ledning, 2 minuter kvar. 5 sekunder kvar. Följer man ner på de första 10 minuterna, när ni tänker 60 minuter, fantastiskt mycket tid. Man går, man tar det lite lugnt och man tar en sak i taget. Tills de sista 10 minuterna, när det bara springs och det bara dras grejer, det händer grejer. Och det är den effekten vi vill uppnå. Så att man driver på från start, man tar ut tiden i slutet, inte i början. När ni började så låg allting på ett liggunderlag och ni hade skrivit någon koll på vems pryl som är vems. Det skulle inte förvåna mig nu med tanke på hur det ser ut där. Men jag vill prylarna på alla. Många trodde att de skulle klara det när det gått 30 minuter. Där borde det inte klocka. Och så borde man hålla mer tid så fort man vet att det här behöver mer tid att lösa. Om ni är med på. De här eller hur känner att vi får lösa 60 minuter till. Framåt. Det går att ta snabbare nu än förut. Det tog det tid när man lärde sig vad allting hette. Det är typ det som är svåra. Först veta vad det heter och sen efter det sätta det på rätt ställe. Vad fan är skitutrustning 90C? Jag vet inte. Du hinner ju göra så sjukt mycket saker jämfört med vad du trodde att du kunde göra. Är det dina grejer? Ja. Ska jag hjälpa mig? Ja. Och så. Här står ni i tid och allt. Det gör mig glad. Ska jag genomföra nu? Det är visitation av skåpsordning. Löjtnant, dokument 172. Oh man, I bet they are super nervous. Have it like, because you know there were some people that were going through and doing the best they could, but just like kind of throwing stuff in there. Klar för skåpsvisitation. Uppfattat, man hör. Det är inte det att materialen ligger på fel plats. Det är bara inte inrättat. Hjälmen bakom fram, strumporna på fel håll. En viktig sak du måste lära dig först när du går med är att vika strumpor. Det kunde inte jag. Och därför fick vi skit för det. Det är som en glad mun här liksom. Det är det smilet. Ja. Kolla hur glad jag är. Nästan för det. Så kommer en riktig urladdning senare. Förhoppningsvis. Ja, lite så. Nej, man har ju förväntat sig mycket värre. Eftersom det var mycket värre i början. Ni ber om att vi ska ligga och spy snart. Och ni ska vara i sängen, släcka lampor och fokusera på att sova senast 22.15. Avslutande frågor. Framåt. Men det har varit skoj. Lite tråkigt vissa delar. En hel arbetsdag med att plocka kläder på 8 timmar, kanske nästan något sånt. Det hjälper oss i längden sen. Ja, det här är tråkiga vi gör nu. Det har de ju sagt också, de gör inte det för att vara elak mot oss, utan de gör det för att vi kommer behöva det så småningom. Så jag menar, jag väljer ju att lita på officerarna, jag tror de vet vad de snackar om. Vi har haft några så här små ispass, men själva inriktningen då har varit väldigt mycket tålamod. Kom så hänga bara. Våran ska lägga upp. Händerna lös. Vad fan man gör här? Vad är det här för jävla... Okay, so this was the part 1 for this, Ranger soldier for the Swedish military. I thought it was great. I'm gonna love this series. I'm anxious to get into the rest of it and see kind of what they do and where they go. Obviously, this is stuff that I would imagine almost every military in today's world does, with the extremely kind of boring menial tasks that they want done very, very specifically. And so, yes, it's kind of boring, I'm sure, but it needs to be done in a very precise way. And with the, like, quote-unquote boringness of it, you saw, even with the hour that they took to move everything to their
lockers or whatever it was. They were all just kind of walking, other than that one dude in the first hour. That one dude was running, but he was really the only one. Everybody else was kind of just walking and chilling and going slowly. On the second one, they seemed a little more like ramped up and going. But yeah, I love this. I'm anxious to do number 2. So whenever Light translates it, I'll hop on and do it. As always, like, comment, subscribe. Help me keep building the channel over here. I'll put the Discord link in the description box down below. And I'll see you all next time.